pappa dog. Du trodde fel. Men han var en bra man. Hygglig. Jag var lycklig! Jag var glad! Vad jag än var, jag var jävligt glad. Och tiden hade ingen mening. Och formen hade inga skepnader. Men jag var fortfarande jag. Kan du förstå det? Jag kan ingenting om det här med teologi eller andra dimensioner. Men jag tror att... Nej, jag vet att jag var i himlen. Jag vet ingenting om teologi eller andra dimensioner eller vad fan, men... När jag blev utsliten ur himlen av mina vänner, det vet jag. Att kunna sitta och diskutera bonusupplägg som i Dometic samtidigt som företag håller på att gå i konkurs är helt enkelt absurt. Precis. Du grät också. Då måste man väl ta in någon. Då får man ta in en artist eller någon som gör det. Ja. Och säga att det är okej att faktiskt göra det också. Ja, alltså. Att det här är inte möjligt för oss. Det är inte vårt jobb. Men då får man tänka om. Ja, ska de kunna göra det? Det har de gjort förr. Jag var varm. Jag var älskad. Nej, jag förstår ingenting om det här med andra dimensioner eller teologi. Jag tror jag var i himlen. Jag vet att jag var i himlen. Och att vi hade en del saker gemensamt. Men det var alla de andra dimensionerna som vi tog med oss från våra liv som gjorde att det fungerade. Alla de där skillnaderna. Förresten, jag håller inte med dig alls överhuvudtaget. Alltså när det kommer till giftermål. Mitt kommer absolut, absolut att funka. För det vi... Ja, oh, vi kommer... Jag ska jobba på NASA och vi ska bo på en hästranch. Han får göra vad fan han vill. Allt här är så hårt och ljust och våldsamt. Allt jag rör vid, allt jag känner, det här, det är helvetet. Min pappa dog. Det trodde fel. Och han var en bra man. Hygglig. Hade ett problem. Smärtstörande. För det mesta. Han försökte sluta så många gånger, men en dag så kom min syster hem och han bara låg där. Fick sluta hans ögon. Och jag tror inte på dig, det där du sa om giftermål. Jag håller inte med dig, för mitt kommer ju fungera. Jag har alltid planerat. Vi ska bo på en hästranch, min man och jag. Jag ska jobba för NASA och han... Han jobbar med någonting annat. Vi har en del saker gemensamt, men... Vi har också alla andra dimensioner i vårt förhållande som vi tar med oss från våra liv. Det är de där skillnaderna som gjorde att det fungerade. Det var bra drömmar, eller?